Igen, vi fortsätter med våran inloggning. Vi har ju kommit så pass långt att vi har lyckats att göra själva inloggningslogiken och vi har kopplat upp oss mot databasen och hela den biten är färdig. Vi har två små detaljer kvar att fixa till. Dels hur admin-sidan ska se ut och dels hur vi gör för att logga oss ut ifrån det här. Admin-sidan, där tänker jag, där gör vi någonting väldigt, väldigt litet och enkelt. Inget mer än att göra just en kontroll över att saker och ting fungerar. Logga utsidan blir av naturen ganska liten. Vi ska bara ta bort en cookie som vi har satt där. Men vi kör vidare i alla fall och får ordning på det här tycker jag. Adminsidan, som vi kommer ihåg så såg ju adminsidan ut på det där sättet. Så jag tycker att vi tar och puffar till våran adminsida lite grann. Det finns ju några definitiva nackdelar med adminsidan så den ser ut just nu i alla fall. Så jag tycker att vi tar och lägger till lite kontroll på det här om man verkligen är inloggad eller inte. För att kolla om man är inloggad, för det vi inte vill ska hända är ju att man kan surfa rakt till adminsidan. Det får ju helt enkelt inte hända att man kommer in här utan att ha loggat in. Så det första vi vill göra är att kolla om vi har en cookie-variabel satt eller inte. Så vi kollar if cookie och vi har en cookie som heter just inloggad. Observera att det här inloggade ordet har jag inte tagit helt ur luften, därför att när vi satte variabeln, när vi satte den här cookien, var har vi den? Där, någonstans borde den vara. Här sätter vi en cookie och den cookien kallar vi för inloggad. Så är det någon cookie som vi ska kolla efter så heter ju den här cookien inloggad. Om vi har en cookie som heter inloggad, i sådana fall kan vi vara vänliga och skriva ut. Vad ska vi skriva ut? Vi kan skriva ut. Skriver ut inloggad som, och nu ska vi ha fram användarnamnet här, och användarnamnet är ju inte så jättebökigt att få ut. Användarpunkt, och vi ska nu skriva ut en variabel, så vi ska skriva ut en cookie-variabel, och cookie-variabeln som vi vill skriva ut heter inloggad. Så vi skriver ut den och sen så skriver vi ut /h1. Så där, du är inloggad som dittan eller dattan och sen kan vi väl ta en ny rad. Exempelvis kan vi skriva ut texten att man kan logga ut också, för det ska vi ju också fixa till. Om h är för lika med logg. out.pop, den ska vi skriva alldeles strax. Klicka här. För att logga ut. Det är ju jättefint det här. Så där, så går det till om man är inloggad. Men det vi vill göra nu är ju att skydda oss mot, ja, jag kan visa. Vi har, nej det kan jag inte visa, vi har inte någon funktionalitet för att kunna ta bort den här cookien ännu. Men så ser det i alla fall ut om man är inloggad. Men låt oss säga att vi försöker att fula oss och komma till den här sidan utan att logga in. Vi vill hindra folk att surfa rätt till den här adminsidan för att inte kunna skriva in den i adressraden i webbläsaren och bara vara som en inloggad människa. Så skriver vi ut, du har inte loggat in ännu. Och sen kan vi ta en ny rad och säga någonting i stil med mycket taggar här. Och har det för lika med index.pop för att kunna logga in i här. Klicka här för att logga in. Så där. Vi ser när man kommer till den här sidan. Se med kolon där också. Tackar. För när man kommer till den här sidan så antingen så har vi en cookie som heter inloggad. Och i sådana fall så skriver vi ut vilken inlogg.
inloggningsnamn som man har på den här maskinen. Du är inloggad som, och så skriver vi ut namnet Krille exempelvis. Och sen så har vi en länk där man kan logga ut. Däremot, om vi inte har en cookie, det vill säga en sån här biljett som heter inloggad, i sådana fall så skriver vi ut texten du har inte loggat in ännu. Så det där tycker jag får räcka alldeles strålande gott för våran admin-sida. Nu ska vi, före vi testar allt det här, ta och ordna till den här logga ut-sidan också. Så i och med att vi använder oss av cookiesar för att göra hela den här inloggningen, så behöver vi använda oss av cookiesar även för att kunna logga ut oss också. Så det vi gör är att vi skapar en snutt POP. Och i den här så vill vi återigen kolla om man är inloggad. Vi kan väl ta och sno lite kod ifrån oss själva. Så där. Om vi har en cookie som lyder att vi är inloggade. För om man inte är inloggad då, ja ni vet, det blir struligt. Om vi har en cookie som säger att vi är inloggade. Då kan vi börja med att vi vill ta bort den här cookien. Det finns en funktion som heter unset som är ganska praktisk. Vi behöver göra två saker för att ta bort den här cookien. Till att börja med så tar vi och ansätter våran cookie så att cookien inte är satt. Det här gör halva jobbet skulle vi kunna säga. Knappt halva jobbet för att vara helt ärlig. Det vi behöver göra nu är att helt enkelt ta bort våran cookie och göra den invalid. Det finns dessvärre inget sätt att ta bort en cookie på. Det vi däremot kan göra är att skapa oss en cookie och sätta att dess giltighetstid har gått ut. Så det är det vi ska göra. Vi tar och skapar oss en cookie som vi kallar för inloggad. Vad vi har för värde på den där spelar ingen roll. Och den sista argumentet, det tredje och sista argumentet, om vi bläddrar tillbaka till indexsidan här, så ser vi att när vi satte cookien så satte vi den att den skulle heta inloggad. Den skulle ha ett värde och sen gav vi den en giltighetstid. Det är den här giltighetstiden som vi grejer med när vi ska ta bort den. Jag tycker att en giltighetstid på minus ett blir en tidpunkt som alldeles nyss har inträffat så att säga. Det vill säga den här inloggad cookien, den är inte giltig just nu. Så på det där sättet så kan vi låtsas att vi tar bort en cookie. Vi kan som sagt inte ta bort den. Däremot kan vi skapa en cookie med samma namn, men den har gått ut, den här cookie. Så vi tar väl och skriver ut en liten text också. Nu har vi ju faktiskt lyckats att logga ut, så vi skriver ut texten utloggad. Trevligt att du tittade förbi i alla fall. Behöver inte vara så himla pratiga. Behöver ju faktiskt inte vara. Och sen ska vi väl ha en liten text där man kan logga in igen också. Och den kan lyda exempelvis ahref är lika med och logga in gör vi ju på index.pop. Klicka här. Slut på länken. För att logga in igen. Något sånt där kan vi lägga det där inom en liten petag också. Så det blir extra tjusigt. Så där, nu har vi då fått ut en text som säger att vi vill logga ut. Men låt oss säga att man vill komma till logga ut-sidan utan att man ens har loggat in. Ja, då vill vi kanske skriva ut texten som vi hade där. Vi kan ju såklart göra ännu snyggare texter om vi vill det. Men än så länge så gör vi bara så att det funkar fint. Nu ska vi se om det faktiskt funkar fint också. Vi är på vår admin-sida. Lite vatten är inte dumt. Vi är på vår admin-sida. Vi tar och reloadar admin-sidan. Och här står det tydligt att jag är inloggad som Krille. Och vi testar vår logg ut också. Så, utloggad.
Och nu kan jag klicka för att logga in igen. Nu är jag utloggad. Om vi testar en kul grej. Vi stänger webbläsaren. Startar webbläsaren igen. Och surfar till vår webbsida. Och vi vill vara fula så vi vill surfa till admin.pop direkt. Men precis som beräknat så kan vi inte surfa till någon admin-sida eftersom vi inte ens har loggat in ännu. Det här är jättepraktiskt att ha det här lilla testet. Att kunna kontrollera att folk inte surfar direkt till den administrativa webbsidan. Vi vill ju inte att folk ska kunna rakt upp och ner bara surfa in till admin-sidan med hjälp av att gissa sig fram till urlen admin.pop. Så det där vill vi ju naturligtvis kolla. Och i det här fallet så använder vi oss av den här lilla klausulen här på admin-sidan. Så har vi texten: om vi har en cookie, i sådana fall så kan vi göra administrativa saker. Men om vi saknar den här cookien, den här biljetten, då får vi upp en text som säger att vi helt enkelt inte är inloggade. Och då ska vi inte kunna komma åt några administrativa saker. Så, det vi har gjort där är helt enkelt en inloggning i POP. Och vi har använt oss av hashade lösenord av den kraftigare kanonen. Vi använder SA256 för att hasha alla lösenord för att komma in, och vi använder oss av cookiesar för att spara undan alla tänkbara variabler. Om vi vill ha fler användare på vår sida så är det inga konstigheter. Allt vi behöver göra är att återvända till vår admin-sida. Och titta på POP med admin. Där, loggar in på POP med admin. Jag har en tabell som heter users. Om jag nu vill bort, om jag nu vill lägga till någonting i den där, så lägger vi till en username Anna. Och Anna behöver ha ett lösenord, så vi tar och surfa till den här sidan som genererade hashsträngar åt mig. Jag vill ha, vad ska Anna ha för lösenord? Anna 123 får hon ha som lösenord. Och så räknar vi ut vad den där hashen blir. Där har vi den. Den börjar med 7F och slutar på 52. Vi kopierar den här texten och pastar in. Och ser att den börjar på 7F och slutar på 5,2. Så vi kan köra det där. Så, nu kan vi då återvända till våran webbsida. Där har vi den. Vi kan nu logga in med Anna. Och om jag inte missminner mig så var lösenordet Anna 123. Och vi är nu inloggade som Anna. Om vi loggar ut så kan vi då testa att logga in som exempelvis Bosse, med lösenordet Bosse 123. Bosse har ingen användare, så därför kommer det texten fel login upp på skärmen. Så, det vi har lyckats med är som sagt att göra en inloggning i POP, och frågar du mig så tycker jag i alla fall jag att allting är frid och fröjd nu. Det här var roligt. Tack för mig.